Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Fort Björk och Björkstad. Ja! På kanalen med Stashik. Ja. Det är jag som är Danne. Du är Pattan och Danne och ja, Pattan och det är vi. Vi ska göra någonting sjukt coolt idag, Patrik. Ja. Förklara för mig. Vi ska bli riktiga... Vi ska starta en business. Åh, en business! Är det det du säger? Okej. Okay. Ja, en business. Nej, så här är det. Att nu i... Det här är ju 1.någonting, 15.någonting, bla bla bla. Vad det är för... 15.2 faktiskt. 1.15.2. Ja. Och vi har ju inte hittat bin överhuvudtaget. Alltså, så här är det. Jag har varit och letat bin. Mm. Jag har inte hittat bin. Alltså, det finns inga bin. Men är det inte så att, så här, nu vill jag bara förstå. För det här redan gjorde vi innan 1.15. Så att om vi ska hitta bin så måste de ju vara utanför det vi redan har sett. Är inte det en grej? Alltså, det kan vara så. Ja. Men jag tycker att vi har inte sett allting. Nej. Så därför ska vi nu, när det är faktiskt möjligt att skapa egna bin... Ja. Eller skapa. Vi ska försöka. Men kan man skapa bin? Ja, man kan skapa. Vi kan jag ska visa vad man ska göra. Så ska vi okej, jag är med. Jag har läst att om man sätter en blomma och sen tar man ett block ifrån och sätter en säpling. En björksa säpling, okej. Okay. Ja, givetvis, självklart. Det skulle annars vad annars? Det funkar det här med birch och ek. Och sen så antingen så låter man den själv växa. Aha. Eller så bonebilar man tills den växer upp. Där. Oh. Och om man har tur så ska det ju kunna finnas en bikupa på den här. Ja. Och nu hade vi inte tur. Men gud. Därför ska du få göra allting. What? Det här är ju sjukt, Patrik. Ja, så jag tänker så här att vi provar såna här lite överallt och så ser vi hur det blir. Ja. Och lyckas fixa det. Men jag har inte mycket bombil bara, jag har bara 7 stycken. Ja men jag har okej, men det är väl så här, där har du massa ben så kan du krossa dem och så blir det bone meal. Hur gör man? Ja, så. Okej, okay, där inte. Nej. Kör vi. Kolla, jag fick den. På första. På en gång. What? Andra försöket? Skämtar du med mig? Du vann. Det är typ 5% chans. Wow. Okej. Okay. Vi måste göra fler. Vi är fler. Ja, men vi kör på. Kan man göra till? Ner. Det här var helt otroligt. Jag trodde aldrig att det skulle gå så där snabbt. Det är ganska bananas. För 5% chans, det är ganska låg chans. Det är jättelite chans. Nu försöker jag här. Det var 3 bin i den här. Nej, det hände ingenting. Men så kommer... Så de här binen nu, är de... Vad gör de? Vad är våra. Jag vet inte om våra, vad gör de? Ja, vi äger dem. Det är våra business. Ah! Ursäkta dig själv. Jättedåligt skämt, jag vet. Det är så fruktansvärt dåligt. Nu ursäkta dig själv. Alltså. Wow. Nej, men wow. För tydligen så... Jag alltså, så här är det. Det ska alltså, om man nu har bin i närheten av saker man odlar... Mm. Eller så bikupa. Ja. För då kommer de då pollinera dem. Och det växer mycket snabbare. Jaha, men då är det jättebra att vi gjorde det här då. Fast det var i och för sig kanske det du tänkte. Ja, jag hade väl som en liten tanke. Men att vi... Ja, alltså, vet du vad? Alltså, jag ska vara helt ärlig. Ja. Jag provade faktiskt det här off-cam. Aha. Och efter 40 försök så på riktigt? Då la jag av. Och nu hände det på tänkte, andra. Och du bara, vi chansar, det kan hända. Jag sa, för er tittare så sa jag faktiskt till Danne att alltså det kan ju vara så att vi måste klippa bort typ, så här, typ 15-20 minuter när vi gör samma sak om och om igen för att det kanske inte funkar. Ja. Men nu vill jag vill ju se jag vill ju se att du får det funka. Ja, jag med. Jag vill ju se att du får det funka. Ja! Nej. Jag undrar om det har någonting att göra med att man har löv ovanför, om det hindrar. Så kan det ju förstås vara. Men du förstör inte den där. Nej, bra, den är kvar. Nej. Alltså kolla, vet du vad? Här. Du får nya blommor. Prova dem där istället. Lite tulpaner. Åh. Det spelar ingen roll vilka blommor det är egentligen. Nej. Alltså måste vara en blomma. Det är det enda som är viktigt. Åh, du vet det vad? Om vi provar sätta... det som är viktigt är att det är ett block mellan saplingen och den här... Okej, men om man sätter 4 stycken då? Ja, men jag tänkte det. Om man sätter en så, och sen så gör jag bomb, bomb,
och bomb. Det blir en ritual kan jag säga. Kolla nu. Det kanske blir 4 gånger mer. Himinjama, himinjama, ja. Himinjama. Ja. Nej, det var inte. Alltså vet du hur coolt det var om det hade kommit en liten bikupa där. Det hade varit bananas. Nu har inte jag kvar jag har inte kvar någon bone meal. Eller jag har väl 2 bone meal. Ja men här du kan få fler ben så här. Jag fick ganska mycket ben de ligger här bakom. Där bakom. 16 till. Wow, du har samma på det ben. Nice. Ja men alltså förstå hur många skelett jag har jag har jagat en kom för det här. Jag har jagat. Men jama. Det var då 1000. Alltså jag vill ju verkligen att vi ska få ett till. Alltså nu har jag fixat fram en bikupa. Nu måste du också fixa fram en bikupa. Ja, jag vill. Jag försöker. Där var den och så där och så där då. Okej. Okay. Prövar igen. Ha, men ja. Nej. Alltså det var ju rätt höjd och allting på den här rackaren. Ja, det såg till och med bra ut. Ja. Prova igen på den här. Prova igen på den. Det här. Ja. Alltså, om vi får... Alltså, får vi ett bi här? Ja. En bikupa, alltså där jag är nu. Ja. Det är ju en fantastisk plats. Det hade ju varit så coolt. Alltså just för att det var sån utsiktspost där, liksom. Nu har vi 3 olika blommor. Okej, det får vi bra. Där får den bli. Det är perfekt. Kolla nu. Lite osymmetriskt, men det är lugnt. Ah! Nej. Ah, nedrans. Kanske är du som har en sorts superpower. Så du nej, får men... Där, men... Prova igen. Vänta. Jag sätter ut sapling. Okej. Du blir ner där. Ha! Okej. Vi provar igen. Vet du vad? Vi gör ingenting. Sapling. Ha! Nej. Oh my god. Det blir ingenting. Jag undrar om det har att göra med att jag har gjort det här så många gånger innan off-cam. Och det failade för mig. Och liksom att det är en grej. Att jag har gjort... Alltså, liksom man måste faila visst många gånger. Du måste faila visst många gånger. Wow. Så att nu har du ungefär så här 40 gånger till. Ja, men jag måste ha lite birch då. Det här går ju inte. Jesus Amalia! Ja, du behöver ha mer birch. Ja. Här, vänta. Ja, men jag har... Vi måste låta det löpa alla här. Så. Och så bara... Och så kör jag på den här. Nej. Det får inte vara där. Så det funkar inte. Ah! Alltså nu gör vi så här. Nu tar vi bort. Bryter vi dem där eller? Vi tar bort och så har vi en vit blomma. Jag hade ju faktiskt en vit blomma. Okej, okay. Bara en vit blomma. Det är det enda vi behöver. En till vit blomma. Ja, ta den där. Sätt inte ut där. Ha bara en. Nej. En blomma. Okay. Jag hade en blomma när det funkar. Det hade varit nice ifall det funkade den gången. Bara för att man kunde vara uteslutningsmetoden. Uteslutningsmetoden. Ja. Fungerar det inte med alla andra så det är så. Nu tycker jag så här. Nu kommer du och så kör du på den. Och så kör du på den. Och så kör du på den. Okay. Danneboy fixar. Kör på Danneboy. Ja, och så kör du på den här också. Okej, okay. Danneboy. Kolla nu. Ha! Ha! Kom igen! Ja, först upp bone meal igen. Nej, vänta, här. Har du ben kvar? Oj, oh, Jesus. Ja. 11 stycken. Upp. Men kom igen! Vad är det frågan om? Heliga. Den här heliga av alla. Ha! Det var en kortis. Nej, vet du vad? Jag går och hämtar mer bone meal. Det här gick inget bra för Danneboy. Jag ville så gärna. Jag ville så gärna att det här ska bli en grej. Alltså, jag förstår inte vad problemet är. Eftersom att, liksom såhär... För mig funkar det på en gång. Jag fattar inte. Nej. Fattar inte. Förstår inte. Jag vill lite... Det hade varit coolt om vi kunde ha en liten bisvärm här så far omkring. Men om man slår dem, då antar jag att det inte är så där jättetrevligt. Eller? Alltså, jag ska vara helt ärlig. Jag har ingen aning om hur man hanterar bin eller vad man ska göra. För det här är helt nytt för mig. Men jag har sett någon video på någon bara... Ja. För de är tydligen jätteaggro. För det var någon som använde sådana för att döda en Wither, tror jag. Då hade de lagt in typ 1000 stycken i ett rum. Okay. Och Wither slog en och så alla hoppade på den typ. Så de har, så här, de har verkligen så här alla mot en grej. De är så här, de hoppar aggro. Inte. Rör inte min kompis. Ja, ah, precis. Jag får ett ben. Ben, tack. Vi ska se det här. Åh, massa ben. Kräksben. Oh, Jesus. Oh my god. Wow. Det är 64 stycken ben. Så. Wow. Ja, jag bor med på allt. Jag skulle ha kunnat skicka en stack, men jag gjorde inte det. Det var inte lika kul. Nej, det var inte lika kul. Vet du vad? De kanske, nu börjar det bli natt. Jag vet inte, de kanske inte kommer på natten.
De kanske sover på natten. Kan det vara en grej? Jag vet inte. Så att jag tror att vi... Nu är det för sig. Det är natt nu. Ja. Så nu tänker jag att vi rensar bort löven här. Vi provar om de kommer på natten. Sen kommer om det inte lyckas, då går vi och sover. Ja, just det. Imorgon är en annan dag. Imorgon är en annan dag. Nej, går nu går vi och sussar. Det gick inte på en gång i alla fall. Ja, vi går och sussar. Vi vill ha en bifarm. Vi kan inte bara ett. Det är ändå coolt att vi fick en. För jag var lite skeptisk när du nämnde att det här ska vi göra. Jag bara, va? Vad skumt. Ja. Okej, okay. Alltså, det kan vara grej. Ska jag vara helt ärlig så var jag också väldigt skeptisk. I och med att jag hade ju testat det här innan. Ja, just det. Och det hade inte funkat. Så du tänkte vi ska göra en video och bara hoppas på det bästa? Ja, alltså det här, hela den här videon byggde på liksom hoppet. Det var liksom en sån monstruös tänkning. Vad ska vi en fjante här? Vad är det om? Nej, det där är inte jag. Det där är så där du! Är Nej, hörru du. Nej, det där vet jag ingenting om. Hörru du. Det där vet jag ingenting om. Janne heter jag. Hallå. Ja, alltså det är inte jag, men den som gjorde det har ju uppenbarligen ett stort sinne för humor. Oj. Jag skulle väl aldrig göra sånt. Nej, det är lilla jag. Skulle lilla jag. Inte skulle aldrig. Väl du. Nej, det vet jag ingenting om. Det där, vet du vad det där är, Danne? Det är fake news. Du, det där är fake news. Nej. Det är fake news. Grabben. Du vet inte vad... Nej, grabben. Hör du grabben? Jag tänkte att vi skulle rensa bort alla löv. Jag tänkte om det var liksom en grej att om de blocka. Är kvar. Det kan det faktiskt vara. Men tusan, det är coolt att jag hittade en. Men som sagt, jag var lite så här bara, va? så man blev lite sådär, det blev som en grej att jag bara, okej, så det här ser du, det kan funka. Det står att det ska funka, men jag blir alltid skeptisk när du säger det kan vara så. Jag vet inte. Man bara, men det är bra. Men bara, alltså, jag var ju, det då, det är sjukt. Ja, men jag var ju själv lite skeptisk eftersom att, alltså, min tanke var att det hade varit jättekult att fixa bin till Björkstad. Men nu har vi det. Jag själv, nu har vi det, men när jag själv inte fick det att funka. Mm. Och så tänkte jag bara, vad ska det här bli? Ska det bli bara soppa av alltihop? Gud, jag vill så gärna att framförallt den här som är bredvid vattnet, den vill jag som nästan mest ska bli en grej. Ja, alltså jag vill också att den, för det hade varit så himla bra. Det hade passat så himla. Här uppe också har varit bra faktiskt. Det här känns också ganska trevligt ställe. Jag sätter en sån där. Nej. Jag är så hoppfull, jag är så här lite naivt att det kommer gå bra. Tro på biodling. Biodlingsdanne. Det gör det. Hopp. Nej. Nedrans bananen alltså. Är det en grej att det inte får finnas löv ovanför? Yes. Är det en grej? Vi vivlar ju i och för sig på det, men jag vet inte så mycket om Minecraft, så vem jag säger någonting. Nej, men vi vet vad vi gör sådär och så gör vi sådär. Nu är det inget löv. Den här. Odla den här. Prova den. Ja. Nej. Alltså kom igen. Vad är hela friden? Snälla. Jag vill inte ha en sån biroll. Wow. Hörru du. Det där. Ja. Men du, den här struntar du i att odla. Va? Gjorde jag? Missade jag en? Den här. Ja, jag missade den tror jag. Hopp. Alltså jag går och gör en shear. Jag gör en kan man flytta? Kan man flytta eller vadå? Eller nej, jag kan göra en sax. Det går snabbare att ta bort löven om man har en sax. Ah. Vänd om det kanske inte ens en grej alltså. Alltså jag har ingen aning, men jag känner liksom att det kan ju vara bättre att försöka göra eller att utgå från de bästa förutsättningarna istället för att liksom fejla. Det är i och för sig sant. Det är bra att alltid utgå från de bästa förutsättningarna. Det är alltid bra. Ja. Nej. Å andra sidan så jag fortsätter lite grann på random och hoppas att det blir lite blint att det bara kommer att lösa sig. Jag bara, det här kommer bli en grej. Det kommer bli bra. Ja, men det kan ju lösa sig. Men du, visst, alltså, nu tänkte inte jag göra det, men om jag råkar slå bot och förstörs det va? Alltså, det går inte att flytta på det typ.
Det droppar ju honung på den här faktiskt. Kolla, honung på marken till och med. Har du sett det? Va? Nej, det missade jag. Kan man då ta honung på den här, tror du? Jag ser ingen honung. Nej, men... Vänta! Nej, han blev arg! Jag gjorde någonting! Aj. Du snodde honungen, tror jag. Ja, jag tror det. Aj. Jag har ingen aning vad jag gjorde. Han är inte arg på mig i alla fall. Han är väldigt röda ögon redan. Väldigt arg på dig. Ja! Och grejen var det att jag trodde att det var röda kinder, att han älskade mig. Aha. Men du måste ha tagit honungen eller någonting. Kolla lite inventory. Jag har honung. Hej! Han är kom. Alltså, gud vad arg han är. Jo, du snodde all honung från dem. Så det är så konstigt. Gud vad, han pollinerar jättemycket. Han släpper jättemycket pollen. Ah. Han är galen på mig. De blev inte nöjda. Alltså. Jesus. Nej, det var inte meningen. Wow. Jag skulle bara... Alltså... Jag skulle bara vara snäll. Du skulle bara... Men en honeycomb? Vad kan man ha honeycomb till? Är det en grej? Ja, man kan väl göra honung? Vad bra. Ja, jag tror precis vad vi vill ha. Ja, alltså, och sen vad man gör med den, jag vet inte, vad gör man med honung? Man kan äta det. Kan vi framkalla? Vi kanske kan spara fram... Åh, här kom det fram en! Ja! Och det, nice. Det här var löv ovanför också, så han behöver inte ta bort löven. Ah, nice. Då spelar det ingen roll. Åh, vad nice! Han är superbra! Alltså, vet du vad? Nu måste vi måste ha löv här. Ja. Eller bin. Ja. Ett bi här. Fixa det. Det måste finnas ett bi här. På den här biten. På den. Okay. Ja, alltså den. Okay. Det är grejen. Alltså, du vet vad? Nu. Nice. Nu köttar vi. Nu bara kötta. Kötta. Okej, vänta. Alltså, jag lät någonstans att det var typ 5% chans. Ja, jag har ingen mer bilds just nu däremot. Jag går hämta för det. Ja, men det har jag. Kolla, bina kommer fram! Okej, jag ska bara gå igen. Bina kommer fram! Nice! Alltså, det här är ju så sjukt nice. Det är det riktigt där. Alltså, jag är så nöjd att faktiskt du också fick fram bin. Ja, med. Åh, kommer till! Det kommer fram! En till! Nice! Åh, det här blev ju superbra! Det här, vänta, jag ska ta och klippa till. Wow. Inte till bina, men jag ska frisera lite grann. Åh, hej som bina! Hejsan bina! Alltså, det är perfekt! Men det ska vara coolt att man kan flyga på de här. Det här har varit nice. Ja, det ska vi göra sen. Kan man göra det? Nej, jag har ingen aning. Ah. Men det hade varit coolt. Det här var coolt. Jag sätter ut lite blommor här. Det här blir ju råläckert. Alltså, vi vill ju ha ett till. Vet du vad? Nu ska vi vara lite strategiska. Ja. Det här vart ju supersnyggt. Du har den här borta, så det är som ta in området lite grann. Ja. Har du blommor på dig? Nej, det har jag inte. Men vet du vad? Vi måste ta bort... Här borta finns en blomma. Jag kan ta den här blomman. Ja, hämta blommor. Så en liten blomma här borta någonstans. Där! En sak som vi måste tänka på också. Om du följer med mig. Ja. Om du följer med mig. Jag kommer. det är ju nämligen att... Här är jag. Där är jag. Yes. Här kommer man ju upp. Mm. Och sen så tänker jag att vägen ska fortsätta här. Mm. Upp här. Mm. Då kan man runda det här biträdet. Mm. Trädet. För att sen ska det bli som en väg som går här fram till tornet. Jajelåda. Så att, alltså, det här blir så himla bra. Det blir riktigt läckert. Det här är helt fenomenalt. Det här blir bra. Det här blir bra. Det här blir bra. Visst gjorde det handrörelsen? Ja. Vad ska vara här? Vad ska vara här? Jag tycker till där. Okej. Okay. Så sätter jag den här där. Och sen så sätter jag... Yes. Kom in. Bitch. Tusan. Okej, nu är det bara hugga fulla muggar. Så, pam. Nej, bort. Kan det ha att göra med liksom, hur långt ifrån man står? Nej, det tror jag inte. Jag byggde ju nästan upp den bredvid dig förut. Jag tror inte. Nu tror jag det är överallt. Nu måste jag ta bort lite. Vänta, vi ska inte ha kronan. Okay. För långt ner. All right. Det blir bra. Kronan. Fixa det. Lövet. Lövkronad.
Ingen lövkroda här inte. Där du. Grabben. Nu får vi ta. Det är bara att ta bort. Bra, det här blev hela episoden. Vi tänkte att vi bara ska fixa. Vi ska fixa bin. Och vi har gjort det bra. Ja, men vi har ju gjort det. Vi har ju 3 bikupor. Ja, jävla. Helt genialt. Nu kan vi få gratis honung hur mycket vi vill. Om vi vill att springa från bin. Ja, men, då, men han var ju inte arg så himla länge. Nej, då kommer jag över det snabbt. Jag hade, alltså det är en ganska förlåtande bin. Det är det som är skillnaden här på mustaschet. Här har vi förlåtande bin. Vi har förlåtande bin. Ja, de blir såhär, ah, det där var inte bra. Men vet du vad, alltså jag förlåter dig. Det är inte okej, men det är okay. Du är ganska schysst ändå liksom. Det är okej. Jag tycker om dig ändå. Inte okej, men det är okej. Jag har inte oändligt med bone meal, by the way. Ja, men det, vi har mer ben. Alltså det, vi hur mycket kommer, ben vi har du precis egentligen? Ja, men jag har ju dödat massor med skelett. Jag har ju sparat allting sånt. Ja, det är bra. Det som sparen har! Alltså, ja, alltså för jag hade som tänkt att alltså, någon gång kommer väl de här benen till användning. Yes! Nice. Men undrar om det är så att den far mot blomman också. Om vi har haft den på andra sidan så kanske blomman, kanske bikupen har varit inåt. Ja, så kan det vara. Vi ska kolla hur det ser ut, för här borta är det likadant. Och här borta är det in. Är det kanske stod annorlunda? Så här kan jag inte vara. Måste flytta. Här ligger den. Det måste vara på blommans håll. Den far mot blomman alltså. Mm. Jag vill lägga något nytt. Men du. Om vi flyttar blomman. Kan vi få 2 bikuper då? Kan vi få en bikuper här på den sidan? På den här sidan. Du förstörde den på riktigt. Den gick sönder jättefort. Wow. Vad tänker du mig för? Jag har inte gjort någonting. Nu var jag tvungen att fimpa den där. Au. De är ingen bikupa. Danne, vi måste fixa en bikupa. Au. Det här är jätteviktigt. Nej, de bina är på mig. Vad jag har gjort. Jag tror att du pratade liksom om att, ja, men undra om den bara tål en smäll. Den tog bara en smäll med min yxa. Sen var det adjös och godnatt. Vänta, du måste sätta den där. Sätt fram blomman där, eller? Ja, blomman där. Ja, men, blomman där. Jag har ingen, eller, okej, ska jag fixa? Du vill ligga en blomma där. Jag fixar. Upp. My god. Åh, nu kommer vi ta en evighet igen. Ja, men det är, vet du vad, det som är fint med när man spelar in så här, det man kan klippa. Ja, vi klipper. Nej, fort! Nej! Men tesen är fel. Ja, men det är... Nu hamnar det på sidan. Jag är ändå okej med det, tror jag. Vi behöver inte ens klippa, jag tänkte vi skulle klippa, men det blev inte ens där. Så kan det gå. Men vet du vad, det är nice. Ja, vi gjorde det. Hurra för oss! Bra, vi har gjort bra, 5 bikuper och vi behöll 4 bestämde vi oss för. Ja, vi tyckte att den, alltså den ena, den var ju inte riktigt rätt. Alltså den kändes lite fel. Nej! Danne? Danne boy? Skoj med Danne boy? Jag dog! Du dog! Oh my god! Oh my, jag skulle visst göra ett utro och jag gjorde fel bildskärm, så jag gjorde ifrån sig, så Minecraft-gubben och allting. Och sen så ser man plötsligt en creeper kommer. Förstörde han till och med ett av våra bon nu? Ja, det gjorde han. Oh! Oh my god, det där, alltså var kom den där ifrån? Det är helt otroligt. What? Vilken pangavslutning. Oh. Vilken, men du, hur många levlar tappar du? Jag har typ 20. Det var ju tråkigt, men Jesus. Ja, det What? Där. Bro. Det där var inte schysst. Det var bara en zombie bakom dig. Jag är upptagen. Jag håller på att kolla mitt inventory här. Mina grejer. Jesus, jag hoppade till. Det var inte otäckt faktiskt. Jag skulle vilja se piken på skriken från dig och mig. Vi får se vad som händer där. Vad jag gör med det där. Men det var en grej. Okej, så vi kanske måste ordna något nytt här. Men det gör vi i alla fall till nästa avsnitt. Nu avslutar jag här inne så ska jag springa ifrån. Ja. Patrik, vad ska man göra till nästa avsnitt?
Ja, man ska framförallt prenumerera om man inte redan gör det. Man ska kommentera, man ska ta och gilla, man ska lajka. Och sen så ska man kolla in våran Instagram som är slinkad nedanför i beskrivningen. Där den alltid är, varenda gång, hela tiden, i varje video. Ja, det. Bananas, det är gratis också. Det är helt gratis, alltihop. Wow. Jag går på makt här. Det är makt. Ja, jag märker, det är fantastiskt. Vi har försökt i alla fall, det är jag som är. Ja, för fattan. Hej då! Hej då!